Wikidata är en väldigt flexibel databas, på gott och ont. Å ena sidan betyder det att det knappt finns några begränsningar för vad för sorts ämnen som kan modelleras som objekt. Å andra sidan betyder det att det inte finns några färdiga mallar eller kvalitetskrav som programvaran tvingar användarna att uppfylla. Wikidata skapas av tusentals volontärer runt om i världen. Bland dem finns en del forskare, informationsvetare och ämnesexperter som besitter både djupa kunskaper inom sina respektive områden och erfarenheter av andra databaser och datamängder. Men det finns även många vanliga användare som lägger till ett påstående här och där eller fokuserar på sitt favoritämne. Det krävs ju inte mycket för att börja redigera Wikidata. Man behöver inte ens skapa ett användarkonto. Anledningen till att allt detta är bra att hålla i åtanke är att i detta avsnitt kommer vi att titta på ett ämne som å ena sidan är mycket specifikt och å andra sidan engagerar många frivilliga nämligen Bibliografiska data om böcker, tidskrifter och artiklar. Bibliotekarier känner till att det inte är så enkelt att katalogisera publikationer så att datan är användbar och lättillgänglig. Samtidigt är böcker och tidskrifter oerhört viktiga för Wikimedianer. Man behöver ju tillförlitliga källor för att skriva på Wikipedia. Därför är detta ett område där det sker mycket aktivt arbete, diskussioner och erfarenhetsutbyte. Flera bibliotek har utvärderat eller rent av implementerat Wikidata i sitt arbete och det skrivs och forskas mycket inom området. Bibliografiska data är alltså ett mycket populärt ämne på Wikidata. Men hur är populärt? Av Wikidatas 89 miljoner objekt är 36 miljoner akademiska artiklar. På andra plats kommer människor, 8 miljoner objekt och på tredje plats Wikimedia-kategorier. Sen har vi även litteraturöversikt på plats 7 som ju också är en sorts publikation. Över 36 miljoner, alltså drygt 40% av Wikidatas alla objekt, är vetenskapliga artiklar. Dessa objekt skapades självklart inte för hand. Eftersom Wikidata är byggt för att vara maskinläsbart så är det möjligt att skapa alla sorters skript och program som bearbetar data från olika källor och importerar det till Wikidata. Dessa program, som gör olika automatiserade uppgifter på Wikimedia-plattformarna kallas för botar och det är just de som står för den mesta aktiviteten på Wikidata. Det finns flera online-databaser av bibliografiska data som har använts som källor för dataimporter till Wikidata. En som är särskilt intressant är PubMed som fokuserar på medicin. Det finns 30 miljoner objekt som innehåller egenskapen egenskapen ID det vill säga länkar till relevant artikel i denna databasen. Så vi kan använda en av dem som exempel på hur en vetenskaplig artikel kan modelleras på Wikidata. Den viktigaste egenskapen på Wikidata, Instans av, har alltså värdet vetenskaplig artikel. Artikeln har en titel och ett huvudtema. Det är visserligen inte alltid lätt att ange huvudtema om det inte finns som till exempel ämnesord i källdatabasen, men många volontärer gör det manuellt. Det är ju väldigt, väldigt värdefullt när man vill hitta flera publikationer om samma ämne. Det är just det vår länkade data går ut på. Nu går vi vidare till författare. Här har vi till och med två olika författaregenskaper, vilket illustrerar ett väldigt stort och öppet problem på Wikidata. När man importerar bibliografiska data från externa källor måste man nämligen matcha författarnamnen med motsvarande Wikidata-objekt. Det enda sättet för att göra det automatiskt är med hjälp av externa identifierare, till exempel VIAF eller ORCID. Just ORSID används mycket flitigt på Wikidata med över en miljon och 000 människor som har denna identifieraren. Detta underlättar arbetet något enormt men är inte en hundraprocentig lösning. Det är ju inte alla författare i externa källor som har det. Om ett författarnamn inte kan matchas mot något Wikidata-objekt, sparas det istället som kort författarnamn, vilket är en textsträng och inte ett objekt. På detta sätt förlorar vi inte informationen. Namnet bevaras och kan ersättas med en länk till ett riktigt objekt senare, om någon hittar ett passande objekt eller skapar ett nytt från grunden. Det är alltså mycket städarbete som måste göras efter en automatisk import. Senare kommer sedvanlig bibliografisk information om var och när artikeln är publicerad. Och slutligen, artikelns identifierare i PubMed samt deras DOI, Digital Object Identifier, artikelns unika kod på webben. Just nu är det drygt 26 miljoner Wikidata-objekt som har ett DOI och enligt International DOI Foundation så har över 230 miljoner av dessa tilldelats runt om i världen. Det betyder att vi på Wikidata fortfarande har mycket kvar att göra. En vetenskaplig artikel är egentligen ganska enkel att modellera. Med böcker är det lite svårare. Anledningen är att ett litterärt verk kan ha flera utgåvor och översättningar. Om man hänvisar till en bok måste man ange vilken utgåva man menar. Detta är särskilt viktigt i akademiskt skrivande. Som användare av en bibliotekskatalog vill man gärna kunna identifiera olika utgåvor och översättningar av samma verk samt även olika typer av material som onlineutgåvor eller ljudböcker. Det finns en datamodell för bibliografiska data som tar detta i beaktande, BibFrame 2.0. I denna modellen har vi både verk, som är abstrakta konceptuella entiteter, och instanser, verkets fysiska gestaltningar. En instans återspeglar konkret information som identifierar den aktuella utgåvan som utgivningsplats, utgivare och utgivningsår samt bärartyp, till exempel inbunden bok eller talbok på cd-skiva. Det är just instanserna som har identifierare som ISBN eller LibrisID. När Wikidatas volontärgemenskap funderade på hur man skulle kunna modellera böcker på Wikidata så använde de sig av just denna modellen som förlaga. En bok borde ha minst två objekt. Objektet på verksnivå är en instans av just verk och det är just detta objektet som ska länkas till en eventuell Wikipedia-artikel om boken. Wikipedia-artikeln handlar just om den abstrakta romanen eller vad den nu är och inte om någon specifik utgåva. Detta objektet ska inte ha något ISBN-nummer eftersom dessa tilldelas just specifika utgåvor. Däremot ska länka vidare till alla objekt på utgavenivå. Som i det här exemplet. Objektet är ansluten till Wikipedia-artiklarna om romanen samt till andra objekt som representerar romanens utgåvor. Detta objektet är i sin tur en instans av upplaga och länkar tillbaka till verkets objekt. I teorin är detta mycket trevligt, överskådligt och välstrukturerat. I praktiken är det lite mer komplext än så. Vi måste komma ihåg att Wikidata är jättestort med många aktiva användare som har varierande nivå av kunskaper. Samtidigt är möjligheterna att tvinga en datamodell på användarna begränsade. Detta betyder att innehållet när det gäller just bokdata är ganska kaotiskt. Det finns många objekt på utgavenivån som saknar motsvarande objekt på verksnivån. Det finns många objekt som innehåller ISBN-nummer men är kopplade till Wikipedia-artiklar och borde därför egentligen handla om verket. Och så vidare. Det finns väldigt mycket att städa upp. För att koordinera arbetet kring bokdata och skapa hjälpresurser finns WikiProject Books. Det är ett så kallat wiki alltså en plats på Wikidata där användare som intresserar sig för ett specifikt ämne kan hitta information, ställa frågor och diskutera spörsmål som berör detta ämne. Det är just användarna kring detta wikiprojektet som tagit fram datamodellen med verk och upplagor. Om man tycker detta är ett intressant område och är nyfiken på till exempel vilka egenskaper som används för bokdata eller vilka externa källor som kan användas för att berika denna del av Wikidata så finns det mycket kunskaper att hämta där. När det gäller bibliografiska data i en större skala, inte begränsat till böcker, så finns det ett liknande Wikiprojekt, projekt WikiProject Source Metadata. Här handlar mycket av diskussionerna om att koordinera storskaliga importer av olika datamängder. Just diskussioner och samarbeten är värt att hålla ett öga på när det gäller bibliografiska data på Wikidata. Wikidata är ett ungt projekt som egentligen inte innehåller så mycket information. 30 miljoner vetenskapliga artiklar må vara en imponerande siffra, men det är ju blott en bråkdel av de 230 miljoner entiteter med DOI-identifierare som har publicerats. Och så finns det världens alla böcker, författare, forskare och så vidare. Just det, världens alla böcker. En fråga som förr eller senare uppstår när man diskuterar bibliografiska data på Wikidata är hur mycket ska Wikidata innehålla? Denna frågan är mycket aktuell, bland annat för deltagarna i Wikisite. Wikisite är ett internationellt projekt, eller gemenskap, som syftar till att bygga öppna länkade bibliografiska data som stöd för öppen kunskap-ekosystemet, som Wikidata, Wikipedia och de andra Wikimedia-plattformarna ingår i. Flera av de aktiva medlemmarna har professionell erfarenhet av biblioteksväsen eller akademisk publicering och projektet är ett måste att följa om man verkligen intresserar sig för utvecklingen inom bibliografiska data på Wikidata. Men tillbaka till vår fråga. Hur mycket bibliografiska data bör Wikidata innehålla? Det finns flera idéer eller scenarion. Kanske bör Wikidata endast innehålla bibliografiska data av böcker och artiklar som citeras på Wikipedia och de andra Wikimedia-projekten. Wikimedia-gemenskapen har ställt fast att dessa publikationer är relevanta just för att de är viktiga för Wikimedia. Kanske borde vi satsa på att bygga avgränsade specifika bibliografiska corpora. Ett exempel är Sika-korpuset som skapades för att samla ihop allt vetenskaplig publicering om Zika-viruset och på det sättet utforska och demonstrera Wikidatas potential som bibliografisk databas. Eller kanske bör Wikidata innehålla allt, all information om världens alla vetenskapliga artiklar, tidskrifter, tidningar och böcker. Den bibliografiska allmänningen Helt enkelt. En hub där världens olika datakällor, databaser och resurser länkas samman. Detta scenariot är inte problemfritt. Dels av tekniska skäl såklart. Wikidatas infrastruktur skulle behöva växa rejält för att klara det. Och dels eftersom det inte är säkert att Wikidata är en bra plats för det. Vem vet? Det kanske skapas en helt ny plattform just för bibliografiska data någon gång i framtiden. Men innan dess finns det mycket att göra och flera bibliotek runt om i världen intresserar sig för Wikidatas möjligheter. Ett exempel är amerikanska Library of Congress. I maj 2019 lades över en miljon Wikidata-identifierare till bibliotekets auktoritetsdatabas. Om man slår upp en författare i databasen så kan man alltså hitta en länk till Wikidata-objekt. En liknande lösning hittar vi i VIAF, Virtual International Authority File, det auktoritetssystem som bibliotek i flera länder använder, däribland Kungliga biblioteket i Sverige. Wikidata har nu alltså en självklar roll som en auktoritetshubb. Både VIAF och Library of Congress Authority ID finns såklart som egenskaper på Wikidata jämte många, många andra identifierare från hela världen. När det gäller svenska resurser så finns det både Libris gamla identifierare, både för böcker och auktoriteter, det vill säga mest författare, samt de nya, Libris URI, som används av både böcker och auktoriteter. Egenskapen Libris utgåva alltså Libris nummer i katalogposter, används nu cirka 43 000 gånger, medan egenskapen c libride alltså auktoritets-id, används över 70 000 gånger. I Europa pågår det aktivitet, bland annat vid Tysklands nationalbibliotek. Där utvärderar man Wikibase, mjukvaran bakom Wikidata, som gör det möjligt att skapa en egen Wikidata-liknande strukturerad databas. De undersöker om det är realistiskt att använda sig av Wikibase till bibliotekets auktoritetsfiler. Och slutligen, här i Sverige har Kungliga biblioteket samarbetat med Wikimedia Sverige i samband med utvecklingen av Libris XL, en uppdaterad och moderniserad version av Libris som bygger på Bibframe 2-modellen och länkade data. Detta gör det möjligt att importera delar av Libris till Wikidata och på det sättet göra bibliotekets samlingar mer synliga på Wikimedia-plattformarna och i fortsättningen på webben i stort.